Hej och välkomna till ett nytt avsnitt. John Collin heter jag och idag tänker jag då visa upp iPhones nya modell, iPhone 11. De presenterar ju totalt tre stycken nya modeller. Det var ju iPhone 11, alltså den billigaste. Och sen hade vi också iPhone 11 Pro och sen 11 Pro Max, som är den dyraste. De kommer komma ut i handeln den 20 september, men det går redan nu att förbeställa. Så jag tänker att jag gör tre videos om de tre nya modellerna. Det här är den första då, om iPhone 11. Och sen kommer det också bli iPhone jämförelse mellan de här tre modellerna då. Så det kanske blir enklare att välja vilken som är mest prisvärd, vilken som kanske passar just er. Så vi börjar väl direkt med att kolla lite på hur den ser ut. iPhone 11 kan man säga liksom motsvarar förra års XR-modell. Den är ganska fortfarande väldigt lik till formen, och det enda som man kan se skillnaden på egentligen är nog just baksidan med kamerorna. Baksidan är av glas, och sen har du också den här uppstickan. Det sticker upp liksom som en rektangulär form runt kamerorna, och också att en extra kamera år, vilket är nytt. Vi kan kolla lite på vilka färger som ingår. Det är ju en aluminiumram runt omkring. Det är just de bättre modellerna, eller dyrare i alla fall, de har ju en ram av rostfritt stål, men här är då aluminium. Och den finns i lila, gul, grön, svart, vit och röd, och den röda är då Product Red-modellen. Vi ser på framsidan, så ser man ju väldigt lika XR-varianten. Den har fortfarande liksom ganska tjocka kanter runt omkring, så förhoppningsvis kommer Apple arbeta med att minska ner de här i alla fall. Men om vi kollar på frontkameran, så det är en 12 megapixels kamera, och det som är nytt för den i alla fall att när man tar kort i landskapsläge så kommer man få rymmas lite mera i bilden då, att det får med lite mer att den här större vinkel på det man fotar. Man kan även ta en slow-mo-selfie. Jag ska se om vi kan dra ner och kolla lite hur det funkar. Men man kan ta alltså ett selfie på sig själv, och den här spelar in slow motion. Jag vet inte liksom om det här varit så efterfrågat, men det presenterar man i alla fall på sin presentation. 120 bilder i sekunden med 12 megapixel kameran. Om vi då istället kollar på de här bakre kamerorna, så ser vi då att det är en första en vanlig, kan man säga, 12 megapixels vidvinkelkamera som i princip finns i de flesta mobiler som iPhone alltid har kört med tidigare. Sen har vi också den nya då, den här 12 megapixel ultra vidvinkelkameran. Och man får ju med mycket mera i när man tar kort, som man ser här liksom, att det ryms mycket mera i bilden med ultra vidvinkel, och det passar även för liksom landskapsporträtt, men även på motiv där det är nära, där man liksom inte normalt hade fått med allt, hade bilden kanske liksom varit skuren här. Men nu får man med mycket med på sidorna. Så väldigt plus för det. Det är många mobiltillverkare som har satsat på att lägga till det i deras modeller de senaste 2 åren ungefär. Och det vill man ju ha. I alla fall jag tycker det är väldigt viktigt att få det på sin nya mobil. Så stort plus att det ingår. Det är också då 2 gånger optisk zoom och 5 gånger digital zoom, som är liksom max. Och det som är också nytt med de här, lite på mjukvarusidan, är att det är en teknik som kallas Deep Fusion. Så alltså, när man tar en bild så tar den 8 bilder, och sen avgör den då vilka som är de bästa pixlarna och liksom plockar från alla bilder så att man får ett optimalt kort, vilket är ganska häftigt. Så kamerorna verkar helt klart vara påkostade i år, och det ska bli intressant hur se bra de presterar. Om vi då kollar lite mer på de här, just hur den funkar rent krasst, så kan de här 2 kamerorna på baksidan samarbeta, vilket märks då i porträttläget, där den kan liksom avgöra motivet och plocka ut den från liksom bakgrunden, så att man kan bara få med de plocka bort på en helt vit bakgrund, eller också den här som har varit med i några år, eller ett par år i alla fall, att man kan få en suddig bakgrund. Vilket är bättre då när de här 2 kamerorna samarbetar. Men som vi ser så är den inte helt perfekt än. Vi ser att håret här liksom inte alltid är med, utan det har suddats ut. Men just vid klädgränsen och så lite mer tydligare gränser, så verkar den fungera väldigt bra. Nytt för år också är att det är ett nattläge. Så till vänster så ser vi de bild med nattläge av och höger nattläge på. Och det betyder alltså att man får bättre bilder i miljöer där det inte är så mycket ljus. Så stort plus för det, att de har valt att satsa lite. Men vi kan gå vidare. Och det är då processorn A13 Bionic Chip. Och det är alltså det snabbaste chippet någonsin i en smartphone enligt Apple. Så tydligen kommer den vara väldigt kraftfull.
Så det ska också bli intressant att se hur det mäter sig då i olika undersökningar mellan Android exempelvis. Den har också Face ID, så det är inga fingeravtrycksläsare utan Face ID kommer funka på iPhone 11. Och sen är det också ganska häftigt att den har ett U1-chip som använder ultra-wideband-teknik för spatial förståelse. Så att den känner av andra enheter i rummet vart de är. Och när man till exempel vill skicka någon eller dela någon fil med en vän eller familjemedlem så behöver man bara peka med sin iPhone på den personen så kommer den liksom känna av vilken person det är. Så det är ganska häftigt. Men om vi går och kollar rent krasst på de tekniska specifikationerna så ser vi då att den visar tre minnes- eller lagringskapaciteter, 64 GB, 128 och 256 som är max. För 11 Pro och 11 Pro Max så kan man få då upp till 512 GB. Här ser vi då själva de yttre måtten på den, så den väger ungefär 200 gram och tjockleken på den 8,3 mm. Skärmen är en 6,1-tums LCD-skärm, så det är liksom samma som förra årets ungefär kan man säga. Just de här billigare iPhone-modellerna nu de senaste åren har ju fått en sämre skärm mot vad de här dyrare får. För de får ju OLED-skärmar medan LCD, skillnaden är ju att just med OLED så får man ju den här djupa svärtan så att alla pixlar släcks ner helt där det är svart. Men i LCD så har man den här bakgrundsbelysningen som ändå kommer igenom. Den är billigare men samtidigt så får man inte, dock inte den här svärtan. Upplösningen på den är 1792 gånger 828 och det hamnar då en pix eller upplösning. PPI blir då 326, vilket är inte så jättemycket tyvärr. Men det är liksom det som dras tillbaka på en om man vill ha en billigare iPhone helt enkelt. Den är då IP68 klassificerad, alltså vattentåligheten. Och den kan då vara nere max på 2 meter i upp till 30 minuter. Sen kan vi då prata lite mera om själva, ska se här, batteritiden. Så upp till 17 timmars videouppspelning, videostreaming i 10 timmar och ljuduppspelning i 65 timmar. Det är alltså en timme längre än vad batteritiden för iPhone XR är, alltså förra årets modell. Och den hade väldigt bra batteritid, så förmodligen kommer det här att vara ännu bättre då. Så det ser vi fram emot att kolla hur pass bra den håller. För jag har hellre en lite tjockare mobil med längre batteritid än en väldigt tunn som knappt räcker en dag. Så det är plus att de har utökat batteritiden. Om vi kollar då på själva yttre så ser vi då att de fortfarande har den här ljud av, ljud på-knappen. Som är den där switch man kan slå på och av. De har två separata volymknappar och sen har de sidoknappen då på högra sidan. Och sen har de en Lightning-kontakt. Tyvärr ingen USB-C. Och den har ändå högtalare både här på toppen och nere på botten helt enkelt. Den har stöd för snabbladdning. Dock följer det inte med en snabbladdare som det gör för iPhone 11 Pro och Pro Max. Så det är lite synd. Så det måste man köpa till för den stöd just snabbladdning. Den har också då att man kan ladda den via trådlöst, Qi-standarden. Så det slängs med från förra årets det också. Och priset kanske ni undrar då vad den kommer att kosta. Så det kan vi gå och kolla direkt också här. Så vi ser direkt att den billigaste varianten är den med lägst min lagringskapacitet, 64 GB. Och då vi alltså det är 9195 kronor. Det är dyrare än förra årets XR-modell när den kom ut. Men vi har ju den svaga kronan så förmodligen har det spelat någon roll i hur prissättningen i Sverige idag har sett ut. 128 GB-modellen kommer att kosta 9795 och den 256 GB-modellen kommer att kosta 11095. Och går redan nu som sagt att förebeställa så kommer man få den då om den är i lager den 20 september. Ni får gärna skriva i kommentarsfältet om ni kommer skaffa den. Annars så ses vi igen i nästa avsnitt där vi går igenom iPhone 11 Pro. Hej då!